Hej och välkommen till Morningstar. Vi ska få kolla här, här åker vi på en väg. Och om det blir bra här, nu ser du att det är ett staket här mellan vägarna, eller mellan filerna ska jag säga. Och åt ett håll är det, får vi bara köra här, och så är det staket. Och det här tar slut nu, men det kommer tillbaka framme. Och det är för att man inte ska krocka. För om en bil skulle köra lite snett, så tar staketet emot så man inte krockar med den bilen som är på andra sidan. Och staket är någonting väldigt bra, eller hur? Gud har satt upp staket också. Regler. Så man inte ska gå förbi eller gå över. Buden vet du. Att du ska inte stjäla, att du ska inte ta något som någon annan och sådär va. Det är ju för att vi ska ha det bra. Gud har inte tittat på några staket eller satt upp några bud. Det är för att han ska vara taskig mot oss. Det gör han för att skydda oss. Precis som det här staketet på vägen skyddar oss för att vi inte ska krocka med de mötande bilarna. Så skydda alla Guds regler oss från att vi ska få det dåligt i livet. Följer vi buden och lagarna och allt som Gud har sagt och bestämt, då blir det bra. Visst är det bra? Gud, han är kärlek och omtänksam och bryr sig om dig väldigt mycket. Hej då!